sätta in en stek i ugnen över natten eller över dagen medan man är på jobbet eller i skolan och komma hem till härliga dofter och en nästan helt klar middag tycker jag är riktig vardagslyx. Det gäller att planera lite och avsätta 5 minuter på morgonen och sen är man igång. Man kan gnida in köttet med olika kryddblandningar som man gillar. Kanske lite ingefära och soja eller chili och koriander. Gör några goda tillbehör. Kanske en varm bönsallad, spenat med linser, lite kokt fullkornsris eller kokta matgryn, ett broccolimos och en tomatsallad. Ta gärna flera tillbehör och kombinera så att det blir fina färger också. Det blir faktiskt godare så. Till det här behöver vi cirka 1 kilo benfri fläskkarré, 1 matsked soja, 1 lagerblad, cirka 3 teskedar torkad salvia eller någon annan ört som man tycker om, till exempel timjan, cirka 2 deciliter vitt vin eller vatten, salt och peppar. Sätt ugnen på låg värme, cirka 80 grader. Torka av köttet med hushållspapper, gnid in köttet med sojasåsen. Smula lagerbladet och gnid in köttet med salt, peppar, örtkrydda och lagerblad. Lägg köttet i en ugnsform eller gryta med lock. Om man inte har lock kan man täcka formen med ugnsfolie. Häll i vinet, sätt på lock eller folie. Ställ in i ugnen i minst 8 timmar, men gärna i 10.